Snyggt. Oj, bra rädda. Max! Härligt! Oj. En grinig. Ja. Oj, härligt. Ja. Kom igen, Louis. Ingenting att vara arg över. Det är barn. Nu då? Det är bra det. 2-0 mot barn. Nej, det är bra. Smashing. Det är som du säger. Härligt.
Kom igen, kämpa Värmdö! Inte åka och titta. Herregud. Ja. Det är Abbe. Det är Sörmans grabb. Fick tjasan en tillsägelse, då blir det punktering direkt. Då blir han så här, blir han konfunderad. Vad sa du? Bara skita i det. Åh! Saved by the bell. Ja, han får inte upp för mål. Det är Sander, han körde ju med tiden. Sen gick han ner. Bra kämpat. Ja. Snyggt. Ja, yeah. Härligt. Smart. Sist. Jag skriver. Ska vi vinna skiten eller? Inga jävla plockepinn, det ska jag fan. Kämpa nu Värmdö! Opsan Kerstin.
Oj, snygg backhand. Shit, vad bra. Oj. Bra, målis. Snyggt. Oj. Man kan ta hela bilen. Man kan ta hela bilen. Ja, sätta den i ryggen på Målis. Bra. Nu åker mest att titta på. Oh, snyggt! Oh. Bra värmde! Härligt! Bra kämpat! Så underbart. Det är bara tok. Det är bara tok hela tiden.
pass. Tekning. Jag är glad. Men. Ja. Ja.
Smart. Sista.